Idag så ska vi testa cornflakes. Pierre, han ska säga vilken som är godast, men han ska också avgöra vilka som behåller sin krispighet. Och det är alltså den här som är dyrast, och sen är det den här som är mellan, och den här är billigast. Okej, okay, let's begin. Den första, och den här var ju liten. Liten. Det är som typ hela påsen faller i och liksom allting. Det får räcka. Okej, Pierre. Oj. Det är inte så lätt att äta när man inte ser. Mm. Hur var det? De är ju väldigt krispiga liksom. Men det känns som att de ändå giggar ihop väldigt snabbt med mjölken. Liksom. De, om man tar någon i botten. Det får inte bli för mycket ihopkriget, men när det är lite ihopkriget så är det ändå gott. Liksom. Vad tycker du om smaken då? Smaken var liksom som cornflakes, fast väldigt krispig. Och jag ger den i betyg. Var det 1-5? I betyg? Mm-hmm. Ja, förlåt, nu nickar jag. Det kan jag inte göra. Ja. Okej, så då får den här 3. Och nästa är... Ta-da, ta-ta-da-da. Sådär. Den var krispigare. Mycket, mycket krispigare. Och det tycker du är bättre, eller? Mm. Och de segar inte alls ihop lika mycket. När man tar dem med mjölk liksom, så blir det ändå krispigt och inte bara helt så här mjukt, eller vad man ska säga. Och den var godare, den smakade liksom mer... Den var lite sötare också. Den får 4. Så nu kommer den sista, den här. Sådär. Oj. Oj. Nej. Den var för krispig. Det var jättemycket. Jobbigt typ. Och den smakade ingenting. Det var bara totalt dåligt. Den var äcklig. Oj, det var en total sågning det där. Ja. Det var inget bra med den. Nej. Nej, okej. Okay. 1. 1. För att ta mig. Då kan du ta dig. Den som du tyckte var bäst. Garant. Garant. Och den var inte billigast och den var inte dyrast, utan den var... Mellan. Den sämsta var alltså Crownfield från Lidl. Och, den var också billigast. Den var billigast och den dyraste, det var alltså från Kellogg's och den var mellan. Så 1, 2, 3. Så ibland så vinner den billigaste, ibland så vinner den dyraste. Men mm, den här gången så var det mellan. Mellan mjölk, det är bra. Hej då! Hej då!